faktiskt den är ganska alltså, schysst. Ja, men alltså, vi måste se till så att det blir defekt på något sätt. Jo. Jag och Alexander har ju en liten plan då. Lite attentat på Robbans bygge, duschen. Fan, men det var ganska schysst ändå. Jag tycker det är schysst. Det är ju tråkigt att... Att det inte funkar. Ja. Det är tillfredsställande. Robban är lite jobbig, va? Nu ska vi se till så att det inte funkar hela vägen för karljäveln. Sabotera lite. Men räcker det där verkligen? Vi kan ju stoppa in allt annat också. Mm. Men vi gör det efter vi har... Ja, men det är ju för uppenbart. Vi gör det efter vi har mjölkat imorgon. Det blir perfekt. För då är ändå ingen som vakar ju. Nej. Och ingen tror att vi går ner dit heller. Absolut inte. Nej. Ja, det är perfekt. Ja, då kör vi på det. Ja, det gör vi. Ja. Det är väl bara för att markera Robban när han kliver in på mitt och Alex revir. Så han kanske får sig en tankeställare. Vi får se. Det kan hända mer.